Gloria Vilgot kommer. Nu ser jag ropa på det. Det var jag! Vilgot! Titta, vi har gäst! Åh, hej! Det finns ingen gud. Det här heter Ladybug. Va? Lady? Ladybug. Ladybug. Och hey. Det här heter Tikki. Hon firrar så här. Tikki? Mm, drar jag titta. Gloria är alltid fin här. Elsa, du där. Titta bak. Hon har inte gul heller. Ingen gul. För hon har röd. Titta. Titta. Det här är en rött. Titta. Titta. Oh. Den där ser amirett. Titta på det här. Hon firarna. Hon ser ut sådär. Sen, där står firarna. Då är den inte här. Då ser den ut så här. Men nu hämtar vi. Vad ska vi göra? Rita! Ladybug vill rita. Då ritar vi. Ja, nu ska jag rita. Hur man gör kärnor. Det gör en kärnor. Nu ritar vi. Det här kan vara äpple. Jag vill ha mer. Vilgot! Ja, ja. Det var kul på dig. Ja, jag tycker om gul. Och det var gul här, det var gul här, det var gul här. Sade du gul? Och det var gul här, det var gul. Gul, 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 gul. Sluta! Det här... Åh, jag svimmar. Du tog den gula pennan. Det var roligt. Båda var roliga. Ni var jätteroliga. Ni var jätteroliga. Roja, vad gör du? Jag tittar på Ladybug. Men... Det här heter Miraculous. Visst? Miraculous. Den röd och prickarna och munnen och gul. Det är också gul. Och jag har gul i håret. Sa du gul? Nej, det tror jag sa gul. Sa du gul? Jag hörde gul. Nej, Roja säger gul. Inte du. Nej. Tycker du om gul? Mm, jag tycker om lite. Titta, kärnor ser ut. Åh, du är så söt. Jag älskar dig.
ser det jag ser det gul där. Ja, vad gullig du är. Tjärnor, de har bara sådär. Men hon har inget gul. Den här tjejen har för inget hon är gul. Tjejer har inget. Så visa den. Då kommer hon lite blyg. Är hon lite blyg? Lite. Mm. Hon älskar inte måla. Jag tycker inte om måla. Älskar du måla? Älskar du måla? Älskar du måla? Varför saker? Hon säger nej. Hon säger nej. Hon tycker inte om måla. Gud. Så det är gud. Gud. Jag är inte Gloria. Du heter Gloria. Har du blivit lite tokig? Jag är inte Gloria. Jo, det är Gloria. Nej. Jag tycker om gul. Du tycker om rosa. Nej, jag tycker om gul. Vad ritar du för något? Titta, kanin. Hur går? Ladybug, titta. Ja. Alltså, hur var så ser det här ut? Det här är äpple med prickar. Samma din färg. Det här är gult Vilgot. Det här, vilken färg är så det här? Ladybug. Ska vi gå? Gå. Jag kommer sen. Det är lika att vara lite tokig.
Ladybug. Det här heter Tikki. Nej, jag heter Gloria. Nej, hon heter Ladybug. Jag är Gloria. Nej, det är Ladybug. Hon heter Tikki. Nej, hon är Ladybug. Jag är Gloria. Nej. Ja. Vet du om vi är lite roliga? Vet? Ja. Vad tycker du? Jag måste gå. Vi måste gå nu. Klockan är mycket. Vi ska äta och vi ska måste gå bort till tänderna. Efter det måste tänderna. Men vi är nästan slut. Vi är nästan slut. Titta, det är bara det här. Okej, okay, går här då. Jag säger tid. Så jag säger tid till krav. Då får jag säga hej då alla barn. Okej? Okej. Jag älskar olika färger. Jag älskar rosa, inte gul. Jag älskar också rosa och gul. Jag älskar rosa och gul. Rosa och gul är fina färg. Rosa och gul. Sa du gul? Rosa och gul. Sa du gul? Rosa, rosa, rosa. Rosa, lila, rosa. Lila, blå, lite rosa. Inte röd, inte sär. Rosa är här. Gul är här. Blå är här. Blå är här. Lila är här. Gul, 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 gul. Åh, jag svimmar. Jag svimmar. Åh, jag svimmar. Får jag måla lite? Nej, jag får inte. Oh. Men du får bara göra slarv. Dröja, det gör mig rosa. Det får jag göra med rosa och gul. Vilka vill du ha? Rosa. Okej? Okay? Nej, jag har inte här få färger med det här. Jag är inte här, okej? Okay? Okay. Jag är här. Okej, okay. Okay. Nu är min tur. Okej, okay. Lira och gul. Vad tycker du om mer? Jag vill ha bara gul. Oh. Bara gul, annars jag målar inte. Jag vill ha bara gul. Oj, det här blev lite fel. Det kommer bli fint. Gul, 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 gul! Nu måste vi gå. Sådär, då säger vi hej då alla barn. Nej, Kiki måste också komma. Kiki får också vara med. Hej då alla barn! Hej då! Hej då! Hej då! Hej då!